Bertil stod vid fönstret och tittade ut. Det började mörkna. Det såg dimmigt och kallt och otäckt ut på gatan. Bertil väntade på att mamma och pappa skulle komma hem. Han väntade så förskräckligt så det var konstigt att de inte dök upp där borta vid gatlyktan. Bara för att han väntade sådant. Vid gatlyktan brukade han först få syn på dem. Mamma kom för det mesta en liten stund före pappa. Men ingen av dem kunde komma förrän det var slut i fabriken förstås. Varje dag gick mamma och pappa till fabriken och då blev Bertil ensam hemma. Mamma ställde fram mat åt honom så att han kunde äta när han blev hungrig. Sen fick han middag när mamma kom hem. Det där med att äta ensam var inte ett dugg roligt. Överhuvudtaget var det mycket, mycket tråkigt att gå där hemma i lägenheten hela dagarna och inte ha någon att prata med. Han kunde förstås gå ut på gården och leka om han ville. Men så här på hösten var det så tråkigt väder och inga barn ute just. Åh, oh, att tiden skulle gå så långsamt. Han visste inte vad han skulle ta sig till med. Sina leksaker hade han för länge sedan tröttnat på. Han hade inte så många förresten. Alla böcker som fanns i huset hade han tittat igenom från perm till perm. Läsa kunde han inte än. Han var bara sex år. Det var kallt i rummet. Pappa eldade en brasa i kakelugnen på morgonen. Men så här på eftermiddagen hade nästan all värmen försvunnit. Bertil frös. Det började bli skumt i vrårna men han tyckte inte att det var någon idé att tända. Det fanns i alla fall inget han kunde göra. Det var så sorgligt alltihop så han bestämde sig för att lägga sig på sin säng ett slag och tänka över hur sorgligt det egentligen var. Han hade inte alltid varit ensam. Förut hade han en syster. Hon hette Märta. Men en dag kom Märta hem från skolan och var sjuk. Hon var sjuk i en vecka och sen dog hon. Tårarna började rinna när han tänkte på det och på hur ensam han var nu. Det var just då han hörde det. Han hörde små trippande steg under sängen. Spökar det här, tänkte Bertil och böjde sig över sängkanten för att titta. Och då fick han se en liten underlig sak. Där under sängen stod en, ja det var precis som en vanlig liten pojke. Det var bara det att han inte var större än en tumme. Hej, sa den lilla pojken. Hej, sa Bertil lite förlägen. Hej, hej, sa den lille. Sen blev det tyst en stund. Vad är du för en, sa Bertil. Vad gör du under min säng? Jag heter Nils Karlsson Pyssling, sa den lilla pojken, och jag bor här. Ja, inte under din säng precis, utan en trappa längre ner. Du kan se ingången där borta i hörnet. Och så pekar han bort mot ett stort råtthål som fanns under Bertils säng. Har du bott här länge? frågade Bertil pojken. Nej, bara ett par dagar, sa den lilla pojken. Förut bodde jag under en trädrot i Liljanskogen. Men du vet när det blir höst så får man nog av campinglivet och vill gärna komma in till stan. Jag hade sån tur så jag fick hyra det här rummet av en råtta som skulle flytta till sin syster i Södertälje. Annars är det förfärligt ont om smålägenheter som du vet. Jo det hade Bertil hört talas om. Jag hyr omöblerat förstås förklarade Pysslingen. Det är det bästa. Minstone, om man har några egna möbler, la han till efter en paus. Har du det då? sa Bertil. Nej, det är just det jag inte har, sa Pysslingen och såg bekymrad ut. Han skakade på sig. Jag har så kallt där nere hos mig, sa han. Men det har visst du också här uppe. Ja, min san, sa Bertil. Jag fryser som en hund. Kakelång har jag nog, sa Pysslingen. Men jag har ingen ved. Veden är så dyr nu för tiden. Han tog en åkarbrasa för att försöka bli varm. Så tittar han på Bertil med klara ögon. Välkommen till Power, Nordens nya elektronikjätte. Vad håller du på med om dagarna? frågar han. Ja. Ingenting just, sa Bertil. Faktiskt ingenting särskilt. Inte jag heller, sa Pysslingen. Det är rätt långtråkigt att vara ensam, tycker du inte det? Urtråkigt, sa Bertil. Ska du köra med ner till mig ett slag, frågade Pysslingen ivrigt. Bertil började skratta. Tror du verkligen att jag kan komma ner genom det där hålet, sa han. Det är den enklaste sak i världen, sa Pysslingen. Du bara petar på den där spiken du ser bredvid hålet och så säger du Killevippen! Då blir du lika liten som jag. Är det säkert? sa Bertil. Men kan jag bli stor igen tills mamma och pappa kommer hem? <laughs> men sa Pysslingen. Då petar du bara på spiken igen och säger Killevippen en gång till. Konstigt! sa Bertil. Kan du också bli stor som jag? Nej, det kan jag inte, sa Pysslingen. Tråkigt nog. Men det skulle vara trevligt om du kom ner till mig ett slag. Kör i vind, sa Bertil. Han kröp in under sängen, satte pekfingret på spiken och sa Killevippen! Och verkligen, där stod han framför råtthålet lika liten som Pysslingen. Som sagt var, jag heter Nisse, sa Pysslingen och räckte fram handen. Kom så sticker vi ner till mig. Bertil kände att det var någonting alldeles otroligt spännande och märkvärdigt som höll på att hända. Han riktigt brann av lust att gå in genom det mörka hålet. Gå försiktigt i trappan, sa Ledstången är trasig på ett ställe. Bertil gick med varliga steg nedför en liten stentrappa. Tänk inte hade han vetat att det fanns en trappa där. Den slutade vid en stängd dörr. Vänta jag ska tända sa Nisse och vred på en strömbrytare. Det satt ett visitkort på dörren. Nils Karlsson Pyssling stod där så ordentligt. Nisse öppnade dörren och vred på en ny strömbrytare. Bertil klev in. Här ser ju rätt rusket ut sa Nisse urskuldande. Bertil som kring. Det var ett litet kalt rum med ett fönster och en blåmålad kakelugn i ena hörnet. Ja det kunde ju vara trevligare medgav han. Var ligger de om nätterna? På golvet sa Nisse. Oj, är det inte kallt sa Bertil. Om det är jo, det kan du lita på. Det är så kallt så jag måste upp och springa en gång i timmen för att inte frysa ihjäl. Bertil tyckte väldigt synd om Nisse. Själv behövde han åtminstone inte frysa om nätterna. Plötsligt fick han en idé. Vad dum jag är, sa han. Ved kan jag naturligtvis skaffa. Nisse grep honom häftigt i armen. Tror du att du skulle kunna göra det, sa han ivrigt. Naturligtvis, sa Bertil. Sen såg han lite bekymrad ut. Men det värsta är att jag inte får tända några tändstickor, sa han. Det gör inget, försäkrade Nisse. Kan du bara skaffa ved så kan jag nog få eld på den. Bertil sprang upp för trappan. Så rörde han vid spiken och han hade glömt vad han skulle säga. Vad var det jag skulle säga? skrek han ner till Nisse. Killevippen mätt jag, sa Nisse. Killevippen mätt jag, sa Bertil till spiken. Ingenting hände. Äsch, du ska säga bara killevippen, skrek Nisse där nerifrån. Bara killevippen, sa Bertil. Ingenting hände. Oj, oj, skrek Nisse. Du får inte säga någonting annat än killevippen. Då äntligen förstod Bertil och så sa han Killevippen och blev stor igen. Och det gick så hastigt att han slog huvudet i sängbotten. Så fort han någonsin kunde kravlade han sig ut till köksspisen. Där låg en hel massa avbrända tändstickor. Han bröt sönder dem i små, små bitar och travade upp dem bredvid råtthålet. Sen gjorde han sig liten igen och skrek till Nisse. Kom och hjälp mig med all veden. För nu när han var liten orkade han inte bära ner alltihop ensam. Nisse kom skuttande och så hjälptes de att konka veden för trappan och in i rummet och fram till kakelugnen. Nisse var så glad att han hoppade. Prima ved, sa han, verkligt prima ved. Han plockade hela kakelugnen full och det som blev över travade han ordentligt i vrån bredvid. Nu ska du få se, sa han. Han satte sig på huk framför kakelugnen och blåste in i den. Vips började spraka och brinna. Så praktiskt, sa Bertil. Det sparar mycket tändstickor det där. men Nisse. Vilken härlig, härlig brasa, fortsatte han. Jag tror inte att jag har varit riktigt varm någon gång sedan i somras. De satte sig på golvet framför den flammande brasan och sträckte sina blåfrusna händer mot den ljuvliga värmen. Vi har mycket mera väg kvar, sa Nisse belåtet. Ja, och när det där tar slut så kan jag skaffa hur mycket som helst, sa Bertil. Han var belåten han också. I natt kommer jag inte att frysa så mycket, sa Nisse. Vad brukar du äta? frågade Bertil om en stund. Nisse blev röd i ansiktet. Ja, lite av varje sa han osäkert. Vad jag kan få tag i. Vad har du ätit idag undrade Bertil. Idag sa Nisse. I, i, idag har jag visst inte ätit någonting vill jag minnas. Ja men då måste du väl vara alldeles förskräckligt hungrig utbrast Bertil. Ja sa Nisse. Jag är alldeles förskräckligt hungrig. Varför sa du inte det med samma toker. Jag ska genast hämta. Nisse nästan flämtade. Om du gör det, sa han. Om du verkligen skaffar mig något att äta. Då, då ska jag tycka om dig så länge jag lever. Bertil var redan halvvägs upp för trappan. Fort, fort sa han killevippen. Fort, fort sprang han fram till skavriget. Där tog han en liten, liten ostbit och en liten, liten brödbit som han bredde smör på. Och en köttbulle och två russin. Han staplade alltsammans bredvid hålet. Sen gjorde han sig liten och så skrek han. Kom och hjälp mig med maten! Men han behövde inte skrika för där stod min sann Nisse och väntade. De bar ner allsammans och ögonen lyste som stjärnor på Nisse. Bertil kände att han var hungrig han också. Vi börjar med köttbullen sa han. Köttbullen var nästan lika stor som Nisses huvud. Vi började äta från varsin sida för att se vem som skulle komma först till mitten. Det gjorde Nisse. Sen åt de ostsmörgås. Den lilla, lilla bröbiten var nu stor som den värsta landgång. Nisse ville spara osten. För ser du, jag ska ge rottan en ostkant i månaden i hyra, sa han. Annars blir jag vräkt. Det ska vi nog ordna, sa Bertil. Ät nu ost. Och det gjorde de. Och sen knaprade de på var sitt russin. Men Nisse sa att han skulle gömma halva sitt russin till dagen därpå. Så har jag någonting att äta när jag vaknar, sa han. Jag tänker lägga mig mitt framför kakelugnen där det är varmast, fortsatte han. Då skrek Bertil till. Åh, oh, nu vet jag! Nu vet jag någonting alldeles kolossalt bra! Och vips var han försvunnen uppför trappan. Det dröjde en god stund. Sen hörde Nisse hur skrek. Kom och hjälp mig med sängen! Nisse störtade upp. Och där stod Bertil med den allra sötaste lilla vita säng. Den hade han tagit i Märtas gamla dockskåp som fortfarande stod kvar. Hennes allra minsta docka hade legat i den sängen. Men nu behövde Nisse den bättre. Jag har tagit med mig bomull åt dig att ligga på och ett stycke grön flanell som mamma hade till min nya pyjamas. Och det ska du ha till täcke. Åh, sa Nisse. Åh, sa han bara. Han kunde inte säga mer. Och dockans nattskjorta tog jag också med, sa Bertil. Du tycker väl inte illa om att ligga i en docknattskjorta? Nej, varför det, sa Nisse. Ja, du vet, det är ju mer det där jäntsaker, sa Bertil urskuldande. Men det är varmt, sa Nisse och strök låtet med handen över fotan. Jag har aldrig legat i någon säng, sa han. Jag skulle så gärna vilja gå och lägga mig genast. Ja, gör det du, sa Bertil. Mamma och pappa kommer nog nu när som helst så jag måste gå i alla fall. Då kröp Nisse kvickt ur sina egna kläder och in i nattskjortan. Och så skuttade han upp i sängen och borrade ner sig i bomullen och drog franelltäcket över sig. Åh, sa han om igen. Jag är alldeles mätt. Och alldeles varm. Och alldeles förfärligt sömnig. Hej då, sa Bertil. Jag kommer tillbaka imorgon. Men det hörde inte Nisse. Han sov redan. Då